Välkommen till Scandinavian Photo. Idag ska vi titta på DJI:s nya kamera Ronin 4D. Mitt namn är John och till min hjälp har jag Oskar Barkemo som är en grym fotograf och regissör. Välkommen Oskar. Tack så mycket, tack så mycket. Ja, John ringde mig och frågade om jag ville vara med och testa DJI:s nya kamera. Självklart vill jag det. För att ha något roligt att filma så ringde vi våra vänner på Cake. Så vi var ute ett par dagar och filmade med dem. Och ja, jag tycker det blev jättekul att testa kameran och jag tycker resultatet blev väldigt bra. Ja, och idag så kommer vi göra en snabb överblick på den här kameran. Titta på bildkvaliteten, titta på kamerans features, vem den här kameran är för och hur den är använda. Men först tycker jag vi titta på det här materialet. Titta på det här. Ja, som ni ser så ser det här ju riktigt bra ut. Eller vad säger du Oskar? Verkligen, jag är supernöjd och jag är van att jobba med DJI:s produkter tidigare. Drönare och gimbals. I den här filmen har vi Mavic 3-klipp och Action 2 kameraklipp också. Ja, visst. Och det matchar ju väldigt bra, det är det som är fördelen med. Nu är det, men det är DJI:s första filmkamera. Och vilken debut! Vilken debut. Det är liksom allt ett. Det är gimbal, det är trådlös monitor, det är hela köret liksom. Och de gör det väldigt bra. Men det är en fullsmockad kamera. Vad är det vi har framför oss här? Jo, men det här kittet vi har framför oss här, det är ju 6K-varianten. Alltså det är en 6K-sensor. Full frame. Vi har ju 4-axlad gimbal såklart. Vi har inbyggda ND-filter, vi har LiDAR-sensor. Fokusmätare, precis. Den spelar in på CF Express typ B om man inte köper till den här SSD-disken istället. Batteriet har vi ett TB50-batteri som är ett klassiskt DJI-batteri. Räcker ungefär 1,5 timme. Ja, 1,5 timme ungefär. Men med de här handtagen, med en fantastiskt bra inbyggd skärm på, så har du en komplett kamera. Och det mest unika med den här kameran är ju att det är en inbyggd gimbal. Ja, verkligen. Så ska vi prata lite mer om gimbal. Ja. Ja, Ronin 4D är ju den första kameran med en 4-axlad gimbal inbyggd. Och det är ju det som utmärker den här kameran också. Det ger ju extremt mycket möjligheter. Ja, verkligen alltså. Och jag tycker, alltså, när man varit och jobbat nu med den ett par dagar, den är ju så extremt smidig att jobba med, är den stora grejen. För du har liksom en gimbal och du har den här axeln. Ska du ha samma setup på en Red Komodo eller en FX6 så blir det ju fortfarande större. Då har jag ofta de här one-arm gimbals, men de blir ju inte så enkla att jobba med. Då kanske du ska ha en ring grip och då blir det väldigt stort. Det här får du liksom allt ett. Och dessutom får du den här liksom Z-axeln då som gör att den tar bort stötarna. Ska du ha det, då ska du antingen ha en fjäder uppe på när du kör en easy rig, eller om du kör en steadicam då. Men då också snackar de helt annan budget och också att lära sig, alltså kunskapsmässigt, att köra steadicam kräver många timmar av liksom upplärning. Medan det här ger det så här 10 minuter, sen kan du bemästra den här kameran hyfsat bra. Och det är ju den stora grejen, hur smidig den här jobbar med. Det utmärker den här kameran. Verkligen. Och jag tycker den funkar bra. Vi testar springa lite och gå med den. Och, men väldigt kul att se hur det funkar. Låt oss prata lite om optik. Den här kameran kommer med DJI DL-mount. Du kan även montera på ett Sony E-mount eller ett Leica M-mount. Yes, och optiken som ni ser sitter på sensorn här då. Och sensorn sitter på gimbalen. Och det gör ju att det är en begränsning med den här kameran.
som är ju storleken på optiken du kan sätta på. Det är en hybridkamera. De klämmer in allt i ett. Och där har vi ju, enda begränsningen är ju då storleken på optiken. Men filmen vi filmade på körde vi på DJIs egna linser. Vi körde på 50, 35 och 24. Alla 2,8. Ja, väldigt fina gluggar. Ronin 4D har extremt bra autofokus. Och tillsammans med deras LiDAR-sensor så är det något som är helt unikt. Verkligen. Och har en fokusmotor gör ju att du kan få autofokus på manuella linser. Vilket, det är coolt. Men även om du gillar autofokus eller inte, så hela den här LiDAR-sensorn och hur inbyggt allting är i displayen tycker jag de gör väldigt, väldigt bra. Och där kan du även om du väljer att köra själv så ser du enkelt tydligt vart fokuset ligger i bilden. Och jag menar, du kan ju även då om du har deras display ha en fokuspullare som gör det åt dig. Ja, verkligen. Och det blir mycket, mycket enklare med deras HiBright-skärm. Där du kan flytta över fokuskontrollen till exempel och styra fokus eller även hela gimbalen. Ja. Och det skulle jag säga, den stora grejen varför jag älskar det här är ju hur seamless allting är. Ja. Det är så enkelt och det är inbyggt och det är transmittern sitter inbyggt här. Du behöver inte sätta på någon däck, du behöver inte göra det utan allting funkar och det är liksom no latency typ och du kan ha full kontroll på den, väldigt enkelt flytta över handtagen över dit så du har någon som kan hjälpa dig dra fokus i vissa lägen. Och du har allting kittat på några minuter bara. Ja. Och det är det som jag gillar att den här kameran att du kan köra enkelt själv men du kan också kitta upp den så det blir en 2-3 manna kamera. Ja. Så hur är den här kameran att jobba med, Oskar? Ja, men jag tycker den är väldigt smidig att jobba med. Lättanvänd. Menysystemet väldigt enkelt. Bilden när du sitter och gradar tycker den är också ganska lättarbetad. Påminner väldigt mycket om Blackmagics material. Både i menysystemet hur den jobbar med men också bilden att redigera och grada i. Sen tycker jag den är ju det är nytänkande. Det är alltid jag gillar det liksom. Sen måste man ju bara, som varje kamera ha sina begränsningar, får man ju också lära sig att den här kameran har sina begränsningar. Ja. Men när man lär sig använda det på rätt sätt så, wow. Och vem är den här kameran för då? Jag skulle säga den här kameran är till för dig som kör mycket gimbal, absolut. För det här är en kamera med en inbyggd gimbal. Men jag skulle se dig som gör mycket företagsfilm kanske. Kör mycket intervjuer, du kan sätta den på stativ. Det kommer även ett tillägg på den här så du kan ha XLR in. Så då kan du göra en intervju och sen 2 sekunder senare kan du göra en gåbild med någon. Gör mycket musikvideor, absolut. Event, ja. Content creator, ja. För att den är så allt i ett. Och med den här HiBright-skärmen så gör jag att du kommer väldigt långt med den här kameran. Ja, det här var allt vi hade att bjuda på idag. Vi har kunnat prata i timmar om den här kameran. Verkligen. Men vill du veta mer, gå in på vår hemsida, läs mer där eller kom in till någon av våra butiker och snacka med oss. Följ oss gärna på sociala medier. Så vill bara tacka dig, Oskar. Kul att vara med. Ja, men kul att vara med. Tack så mycket. Och tack för att ni tittade. Ha det bra. Hej då.